no puedo ir. ¿Por qué? Tú ves tan fuerte, te sigo muy bueno, pues. Oron te kauai ni mintu vai kui lendoppe. Mä anna ohtsala etnis. Himas jortista kolai tietämme jaki joutelvas teiven tuu. Ton toivotta pukte muu. Tu etni. Mutta mun innen toppe. Te on oine joita meil yhti kalkanu aini hiki aktaki tilken tunne. Manin tätä apu vai. Mä annaile vaattis tilke tekkä surkerista apu sai. Tällä raave solmus ja haleran kähtsäli tilke. Vai muihta ja ihmirtat. Sähtää te muihta oli viitää se poko iesinle shaht. Mun muistan huipuudessa kohta halki. Oruun entekö toutamme pollas ja koruuris. Tälle laaviin huitaoja akto jäällä rauttaas. Ahtia laavi lohpiri pohti, mutta ta tjahpas viessu keesu hiisu sakka. Läkö mahti pohtaan? No ei hea riske. Olu hea, kas on tal vidjat? Sulle häistään juhkaamis. Häistään. Nuo horrogilla men. Taivalta laagi. Tän fälst tona jitmirit. Mun isä te kieltii viina voutin. Ja viina vauhti. Tää on ollut spahaa voitna. Ei buhti buori ikäsäke. Mun pohtin vetsä kalvui. Tää ei ole tjalli vun teikki. Saatko pajas? Ei, Mahte. Mä en oo tjä kalvui. Helle. Mä ei vielä kämäksit. Helle vähän vielä kiittää. Ryttö laitpas tjelkasit sälkänä. Ai ryttäle. Helle.
Tiedä kysyä, että mä oon. Vad gör de här? Jag tar hand om. Du måste skriva på baren. Mattis, kom. Ska jag visa dig boken? Nu ser vi vad Mattis har fått här. 10 kaggar. Och 12 specie. 4 fullvuxna djur. Mer än så får ingen krita, det vet du. Så du nekter. Ja, sådana är reglerna. Så. Ta hit skrotterna imorgon. Då skriver vi upp dina varor. Mona räknat. Hon är känd i kallum. Ma. Man har aldrig en gång bara usher. Bukt! Han tar varen. Jag sa att han mobbade läggs folk. De må få matvarene sine. Jeg kan betale. Ta i dem. Minä kuolla sun rikkai. Minä kaupassa tää pääkki, minä mausta sun ei vinnike. Vad säger hon? Hon vill inte handla här med det. Kan betala eller lukta? Mua jätni. Kan mun saa tuu olki, kun olen hieluta, mutta kun mahti tjelakaan. Hon vill inte betala. Hon vill inte betala sprit, gälla. Ja. Mahte. Ehkä pajas mahte, puhut kossi. Ei ole. Pari päivi. Mieleen. Mun värtin vallit mua tehdä. Myytään. Tuu sille vieläkin kämmän, niin toni maksa. Eikä lääkäläs? Jos ei maksa, täällä länsmanni vaan kovalli tomma takas. Niin mä se jo olis eilu tänne viinuvuutimin. Mitä festivät heitit juukamis? No olis vihta heikkaa. Puhti ivro muu, tsaada. Kuulahalan joalika ruhtin nupäävä. Ah, Mart. Hol mig det varje, man gör det.
mente. Skynda på! Nu åker vi! Klart. Allt är i ordning. Rätt. Bocket. Vi måste finna en annan lösning på detta. Hur då? Jag kan ta med dig till kanerna han skyller. Ja, så slipper vi att slakta. Det går inte. Han är ju trots allt min bror. Han får betala sina skulder som alla andra. Sätter vi igång. Skål för våra goda affärer. Nej, behåll den bara. Hade hört sig halv skalb ut uppe i Karasavolis. Ja, då på någon marak kan jag ta. Joo, jos me kaukset näet oppi. Mennä seitsemältä ja vuut. Mä tiedän, että tiinä se vähän ruudaita. Voi kaldona ei mieltä. Tuoppa ne kirjoit, kun me asut. Mä voi aikoa mieltä. Tuonka pahtsa haakkulusa. Hänna on me nakstinka. Mitä tälle? Koso takka? Stänger du? Jajamän, allt är stängt under mässan. Kom med till kyrkan så får du handla sen. Det är Listadius som talar. Tälle stänger men tälle kyrka är inte tal. Stänkas tälle. Mahte, mahte. Tälle karasonon. Vi så kaupille kittää viimana kirkkuun. Voitko näyvää vähän lekkana? On. Mä nyt on liikalla mun patsa, mikä taas on. Och vi har alla sett hur sunda människor förvandlas till ynkliga kryp. Sån makt har djävulens piss! De super tills de stupar. De kravlar runt på alla fyra som galna medan vidriga ormar tränger ut ur munnen på dem. Och deras fruar och barn släpar hem dem som döda slaktdjur. Och de säljer sina fetaste djur för brännvin. De till och med skär renar för brännvin.
Under ruset så gör de allra, allra mest vedervärdiga handlingar. Men det finns hopp också för dem. Det står skrivet i den heliga skrift att kroppen är den helige andes tempel. Så ta vara på kroppen, Guds tempel! Står i den heliga skrift att främlingen som bor i er ska stiga allt högre och högre upp medan ni själva ni sjunker lägre och lägre. Din oxe ska slaktas inför dina ögon. Men du ska inte få smaka av honom. Är det det ni vill? Vill ni ruttna bort som asätande djur på en sophög? Vill ni ruttna bort? Så gör bättring när det ännu finns tid. Sluta supa! Sluta slåss! Sluta ljuga! Sluta bedra! Sluta med alla avskyvärda handlingar! Gör bättring! För du ödelägger dig själv och det dina och dina efterkommande. Så res er upp ni också, gå till era nära kära. Be om förlåtelse, be om förlåtelse. Bekänna sina synder inför sina närmsta och inför dig. Så hans själ blir fri. Ursäkta, herr prästen. Jag skulle vilja fråga om ni skulle kunna komma till oss i Kautokeino. Vi behöver hjälp med att stoppa spritförsäljningen. Nu kan inte prästen hjälpa er. Han är nästan aldrig där. Och när han väl är där så bor han hos spritförsäljaren. Jag önskar jag kunde hjälpa till, men jag måste fortsätta mitt arbete söderöver. Men om inte prästen kan hjälpa, då får ni ta saken i egna händer. Så läs de här orden. Det kommer väcka den slumrande flamman som finns i era hjärtan. För så står det i skriften att himmelriket, det finns inom oss. Lycka till. Och den allsmäktige hålla sin hand över er. Nachimel de Godoy. Sait mä skumpi velain. Joo.
Rusle. Dapsi smäki hitchi kodu jälo. Ma niin. No, mun noktu jälo luhte. No, kos vastasle? Tule aika manna markkani hirveel ollen. Skål for en god handel. Heiti holo mui mirkkui puktien. Sonki juhka. Ivatso raafi selustis. Son kirtaa viini manis. Teko tjurot raappi manis. Lestärysä saani jokse vaimui. Vähäsi miltä alkaa olmo tahkaa purarusaa. Mutta kiemanne kauppi niin mannaan saanut puudas, kun miestä puhkaa heitä juhkaamis polli viinni. Miisle sakka ilolla sai kidelle. Puhkaa ei kun lohkaa suu teostai. Ja äänehän äänet juuvolit se minuskuun. Sorte. Nej. Brukar ha fullt den här tiden. Peder. Har Mattis varit och hämtat sina varor? Han har varit i Karlsvand och sett lyse. Va? Han är frälst. Nu är den där jävla prästen Lestadius. Folk blir som tokiga. Nej, men fan på att kärringen som försökte bränna ner huset är frälst. Det är hon som spred budskapet. Vad säger du för? Det är Ellen som spred budskapet för att hålla folk under kramboden. Vet du vad, älskling? Skulle du inte kunna följa med posten tillbaka till Alta och tillbringa sommaren där med din familj? Så kunde jag resa till Sverige och ta reda på lite mer om den här Lestadius. Ja? Jag tror inte min fetter kan hjälpa oss med detta. Det är hans jobb. Vi miste kunderna, Karl-Johan. Hur ska vi klara oss då? Och hur ska det gå med handelshuset? Det kommer gå alldeles utmärkt med handelshuset. Det kostar att bygga, speciellt i Alta. Jo, men fanskapet ska inte få hindra oss. Vi ska inte fastna här. Jag har lovat dig att du ska få komma hem till din familj. Vi ska bygga vårt handelshus. Där ska vi vara. Det här är bara en mellanstation. Där ska du bli en madame. Det kommer bli det vackraste, största handelshuset i hela Alta. Där ska du basa. Där ska du gå omkring. Mm. Jag lovar dig, så ska det bli. Så. Därför måste du hämta hit Holmbo, så vi inte mister intäkten. Thank you.
ingen kesi hui puures. Det är nog mans lekas. Päivväs päihti virra janturi ja otti mikkiä toivaka vuoro haikkiin. Har varit snäll mot dig, min vackra. Åh, jag tar emot. Mina raggar, så senor. Så. Holmbo! Min vän. Så upp i världen. Det här tar jag. Så. Ja, imponerande. Större än jag hade föreställt mig. Men ingen kunder? Nej, de flesta är nere vid kusten med sina jordar. Så ser det ut. Hej, Anna-Lisa. Hej. Har det varit en travel sommar? Nej, det har stort sett bara varit med. Och... Det har inte varit så mycket folk här, så vi har varit där innan stort sett. Jag kan ställa brickan där. Så. Sakförare Holmbo. Anna-Lisa Blix. Kan Anna-Lisa gå upp och göra ordning i rummet och sen kan vi göra ordning i badstugan också. Ska vi ta oss en liten drink här. Så. Hopp. Skål på sig. Skål. Prästerna, lyssnar du. Och länsmannen måste frukta för brännvinskrögan som för vargen. Som diar människoblod. De vågar inte ange brännvinskrögarna till tinget av blotta fruktan för livet. Brännvinskrögarna hotar och slår ihjäl dem som anger. Bla, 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 bla. Sånt drit är det han sprider bland sina lärjungar. Vad ska jag göra? Starka ord mot handelsmännen i detta. Och detta är... prästens egna ord. Lestadius originale. Jag fick det i Sverige i somras. Ämbetsmännen själva behöver dricka. Själva behöver de lura samerna med brännvin. Sånt fyller han folket med. Är det konstigt sen om de går till angrepp? Också rent fysiskt. Är det konstigt? Han torkar ut marknaden. Det har till och med gått så långt att han har fått svenska myndigheter att förbjuda handel med alkoholhaltiga drycker upp i Lappland. Men slik kan man inte göra. Fanatismen sprider sig som en löpeld. Och jag vet att den redan nu på väg till kusten. Klart mot kyrkens lära. Du må lyssna på mig. Gå till amtmannen med detta. Förmå honom att agera. För det handlar om mig. Och min familj. Gör det för mig, bror. Skål. Skål. Tack ska du ha. Jag fruktar för handelsmannens säkerhet. Det verkar som religiöst svärmeri. Ett mycket farligt sådant med fanatiska undertoner. De har allerede utfört fysiska excesser. Överheten kan inte gripa in och förslikt. Det är kyrkans uppgift.
De har jo ikke fast prest i Kautokeino. Da får vi sende en dit. En med autoritet og styrke. Mille tempel, ikke kirkku. Tälle tuossa viessumman olomo kierralle rähkärän. Aihta det mi ikauno kirkkuus. Tälle mi vaimuin. Asko tjallakis lohkaa nää. Aihta det mi. Kalkaa kohtsiltiin vattel. Iimaltus. Kalkaa suotjalihtiin. Päästi tiinna paha keinnus. Keuttuin. Ke johti pehtola saakaikuin. Vaipa tonaik taappe. Kaita ermi luhta kaaronas. Olkos. Ta dem sammen! Våkne opp! Fra nå av er det slutt med slike ritualer. Guds ord skal ikke misbrukes på denne måten. Han skal tilbes under sømmelige forhold. Hvem du? Det deres nye prest. Hva for slags prest du som tror folk? Jeg ber dere, kjære barn, møt opp i Guds hus, i kirken. Der skal vi sammen vende oss mot lyset. Dette lyset Jesus, Guds sønn. Han som sannheten, veien og livet. I hans evangelium brenner det glade budskap. Ikke i vårt skrøpelige kjød. Det står skrevet i denne boken. Baha vuonna hie su dieluske kää su hakaronasa. No. Det verre enn jeg trodde. Forvirrede sjeler i en primitiv åndelig rus. De bruker Bibelen som fetisj. Ja, det man skulle ikke tro man var i et civilisert land. Nei takk, jeg må komme til prestegården. Presten er så velkommen at stanna over her. Maten er klar. Ja. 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 Ta opp. Olen ta teivan ta norra pahpa. Ta ei puhu olmusmahte. Mõnne? Ta tšaski sopii nahku. Kii tšaski ahku? Ta norra pahpa. Ta ei puhu olmus. Se on aiku pisse ihmiin ja vähki rytto. Se on manaisu rambuuti. Rytt! Hva vil ni? Vi vill snacka med prästen. Jag varnar er. Förelämpar ni honom så åker ni ut. Ja, varför angriper du folk under en kristen församling? Utfra et kirkelig standpunkt er slike møter du kristelige. Ukristelige? Det er min plikt å stanse sånt. Jeg trodde din plikt var å hjelpe oss. Vi er jo her for å hjelpe. Ja, men så stopp spritsalget da. Det har jeg dessverre ingen myndighet til. Ja, men Lestadius har jo gjort det. Hvorfor kan ikke du også gjøre det? Fordi jeg følger norsk lov. Hvordan skal du hjelpe oss da? Jo, ved at vi sammen tilegner oss Guds ord.
så kom på mötena våra. Och bruk öronen i stedet för stocken. Är du kommit hit för att förnärma mig? Det är du som förnärmar oss för att slå folk. Nu räcker det. Mötet är avslutat. Jag har respekt för prästen. Ut härifrån! Hej, jag håller upp mig till varor. Annaan kirkkuiteko pahpa kaipiri. Se on saarniri kuoros kirkkuus. Ja mii jotkimet, miin tjohkimin kuin. Minä kullaan sus meite ollestan tjohtjas. Ja kun talvi puuri vulkika asla ja mons karsouni oasti kalvuit. Ulmille ei vouti tei holmuje. Ja tiinet vähä surai. Men, bättre pris får ni inte hela Sverige, men det förutsätter ju att ni handlar med mig. Stolt på det. Då ser jag väl här er snart igen då. Kauppasen min man har ihop buras. Ikä aktika saa tarpan kauppasen rytteran buras. Hej! Ores! Ores, täällä kalvot! Tämä tuhan ores! Anomit! Aslak kör runt med Raiden och säljer varor på sidan. För att hålla folk under krambonen. Helvete! Vai mait. Asla ja Monsa. Mitä puhuva? Te lähtee pahpa suhtata. Tänne fiehti pehtet. Järhuvut. Eikö ääkö me saahti mannil päältä? Eikö noin, mille heitä johkin? Mille tuotteri johtaa? Ja, vi må vente till de har fått flocken upp på fjellet. Ikki helvete heller. De ska vara med oss nu. Kepp, tie gott slem. Pahpa renkt. Tora me. Da, vaites. Porque me ele vai já tá em porto. É Miguel de Tico. Vou colo mais tá aí, copa. Oi! Olha bem até a Lojox. Tá sai já com ele faz roclot. Valtaan, vaaru on heillä noin pelkä. Kalmu vaaru on. Vi färdit all heillä on tjohkis. Pika! Som talsmann för svärmarna må du i varetäkt. Arresterar du mig? Jag ser ingen annan lösning, dessvärre. Det har du ingen rätt till. Jag vill utföra min gärning som är pålagt mig av övrigheten utan att måtte frykta för min egen säkerhet. Det är du, Lars Johan Bucht, som ska vara i fängsel. No voi herra, mutta ette. No kun sä juuri ehkä sätte. Kuule, mistä noin kokoisi jähkäällä, Falka?
Hon orkar inte äta kosa köttet. Du är ingen andlig vägledare. Du skulle hjälpa oss. Men så arresterar du oskyldiga människor. Alla nadda javuha. Mosat i mil. Håll i askar! Är det flera här som vill utfordra ämbetsverket? Du har hatt jag. Vill jag just en bero av det stället? Watcha! Watcha! Heretter vil jeg se dere alle i kirken, hver søndag. Og jeg vil ikke vite om noen fanatisk møtevirksomhet. Fra nå av vil slik bli straffet. Vi klarar oss inte utan dem. Så, så, mitt barn. Ro dig ner. Kom, kom. Tjocket. Lekotus yoga mig har gjort doftastigt. Olle balon. Balon att min massi hålls elu. Viso tammas min elli. Och biltän du väimustan vähke min. Minä hilla unnan. Minä pirke dolla helu jahkin ilma diottui. Elu pohta pirkani mehtää tuotteri. Nautti pohtita borra. Ja, ja. Jag har också min flock att passa. Den är spredt för alla vinner. Och jag fryktar för ulvarna. Dag och natt. Jag får inte ro för den är samlet. Hjälp mig. Hjälp mig att samla flocken. Men förstår du inte? Männen måste tillbaka nu, idag. Det hastar. Det är på väg till Alta. Ja. Och där blir de till dere vänner dere till kirkens lära. Gå tillbaka till dine, snack med dem. Jag ber dig hjälp mig att samla flocken. Ju fortare dere lägger in på en kristelig väg, ju fortare är männen tillbaka. Han förstår inte. Hej! Hej! Jag vill veta varför vi är här. Det har ingen rätt till att hålla oss här. Ah.
Olmos ja raska kolle heiris muhtu minua luotte suhtaamme maannai. Ehti ehtaamme kalkkaamme tahkaa. Vähpä toivomme piehtelemme mannaa kirkkuun, kun se olleen kaipiri ja tanini luihtaa minua olemme luovus. Mutta miisille tilli mannaa tohko. Niin ferehtiimme kehtsäli tjohke heilu. Kaunen pinnaa tuotteres, mutta johti teinen aktoi ylhäälläki. Herrens ånd är över mig. För han har salvet mig till att förkynna evangeliet för fattiga. Herren har sänt mig för att förkynna för fångar att de skall få frihet. Och för blinda för att de skall få se. För att sätta undertryckte fri. För att förkynna ett nådens år för Herren. Slik lyder Herrens ord. Sätt dig ned. Det gäller dig också att sätta dig ned. Jag måste få hjälp. Du som fått våra män inspärrade kan väl också släppa dem fri. Respekter kyrkan. Jag ber dig om hjälp i Guds namn. Hvis du inte har respekt för Guds ord och för den helige gudstjänste så må jag be dig förlata kyrkan. Gud bor inte i byggnader av trä och sten. Det står i Bibeln. Vem är du som spotter Gud under en helig gudstjänste? Är du av djävulen? Det är du som är djävulens präst. En hycklare. Du läser upp skriften men handlar rakt motsatt. Vad är det då? Gudstjänsten är avlyst. Jag må dessvärre avbryta.
vägrar jag att förstå. Stockvetvaltaan kittää minut jouttui. Hinmäs hyvää. Kasku johtima. Ikki ähtselemme tuolla heiluu johki muhän nakoran. Täältä oli pierkana miehtää tuotteri. Minä nakossa johke heiluu ilmaa jouttui. Täälpi vehki johke heiluu. Täälpi vehki oot juhmin jouttui hieno kittikasas. Ihan taisi hätti tuolla kittikasas, on kuhkaa tuo muu haaka. Ivan. No loihti siinä luovus. Gaiblan ei saa luita sinne takaviin. Vähkäät, jokis neilu. Viisähtää tolle tuotne jo. Johan, puhelle. Mä oon tavaa kertaa, että on kolkofoet mihän. Ingen måve fängsling anholles. Uten på den med lovene foreskrevne måte. Her foreligger ingen anmeldelse. Jeg forlanger derfor at presten snarest gjør det nødvendige for å sette mennene fri. Hvis ikke tar jeg saken opp til høyeste hold, til amtmann Harris. For på dette punktet er loven klar. Min iver etter å lede menigheten på rette vei har kanskje blindet meg. Jeg skal se hva jeg kan gjøre. Godt. Jeg takker, presten. Länsman är alldeles uppenbart drabbad av galenskap. Vi åker till Alta. Måste vi agera snabbt. Det var kolla av vår gåtor nu. Tack för bistånd. Innkalt dere alle hit for å kunngjøre følgende. Ole Isaksen Hetta er fra i dag avsatt som lensmann. Ny lensmann blir i hans sted Lars Johan Vogt. Ja, dette er øvrighetens avgjørelse, og jeg vil be dere respektere den. Hva med de som dere har tatt til fange? Ja, fangenes skjebne ligger nå i deres hender. De vil bli frigitt. Så snart forholdene her er kommet inn i siviliserte former. Hva er det som hender? Øvrigheten har fattet sin beslutning. Det må vi jo alle respektere. Har du berettet sanningen for dem? Selvfølgelig. Beskylder du meg for å lyve? Hvor hadde du annars kunnet avsette lensmannen? Hva mener du nå? Lensmannen må få sin stilling tilbake. Og mennene må settes fri. Hvis ikke de sørger for det, så må vi selv ta kontakt med amtmannen. Nei, nei, nei. Du har ingen bemyndigelse til å fremsette et slikt krav. For siste gang vil jeg be om respekt for øvrighetens avgjørelse. Erit! Dalle mi tjokkan at skola stå.
Geige den reibe bis mi far gammos lei meldre. Da du amma. Hva det med? Bis bakverket. Velkommen. Det stor ære for oss at biskopen så seg tid til å visitere her hos oss i Ødemark. Det meg der takker for invitasjonen. Ja. Velkommen, biskop. Jeg tror det var en sann fornøyelse. Ja. Ja. Kom, la oss gå inn i skolestuen. Der fyrt opp, og der varmt. Det var bra. Takk skal jeg. Ja, det var den siste. Ja. Ursäkta. Får jeg stille en fråga til biskopen? Ja. Kan man arrestere oskyldige mennesker? God dag, biskop Juel. Beklager at jeg litt sent ute, men jeg så ikke at biskopen hadde ankommet. Det skal de tenke på. God dag, Stockflet. Jeg må si jeg overvældet over kunnskapsniveauet i jeres menighed. Selv de mindste læser flydende. Jeg tror, at det aftagende forbrug af brændevin og den øgede læsefærdighed er bevis på, at de er på rette vej. Jeg må sige, jeg føler mig hensat til en anden verden. Jeres oprigtige længsel efter Gud rører mig dybt. Jeg vil gerne invitere biskopen på et lille måltid. Tusind tak, Stockflet. Eftersom de har været indespærret så længe, uden at have været for en dommer, så vil der utvivlsomt komme et retsligt efterspil. Tak. Hvad mener du? Ja, hvis mændene frikendes, så er der jo nogen, der skal stå til ansvar for den tid, de har tilbragt i fængsel. Som jeg ser det, er det utrolig vigtigt, at vi som kirke ikke tager part i en verdslig konflikt. Vi har et utrolig stort arbejde i at genskabe tilliden til menigheden. Ja, jeg tror, at det kan være så, at biskopen har blivet forledt at se det troende med förblida ögon. Det kan vara så. Jag är helt enig med dem här ut. Och herr biskop, jag har ju varit här en tid lång. Jag har sett framväxten av den utomkyrkliga bevegelsen och ja, som herr biskopen säkert vet så är slike bevegelser till stor skade. Inte bara för kyrkan men för själva menigheten med sin fanatism. Vi også huske, hvorfor jeg er kommet her til Gaudicano. Jeg lover jer, at jeres mænd vil komme for retten snarest muligt, og de der vil få den samme behandling som enhver anden borger i dette land.
Men jeg beder jer indtrængende om at respektere rettens afgørelse, hvad end den måtte være. Så tror jeg, det er vigtigt, at vi ser fremad. At vi sammen genskaber tilliden mellem kirken og jer. Og derfor har jeg besluttet at finde en ny dragtens mand, som sammen med jer kan finde det lys og den varme, som vi mennesker søger efter. Stockflet vil derfor blive afløst af en ny præst, som vi kommer til så hurtigt som muligt. Olen ollut muihin kiittäkäsää sinun kuhkaa. Sähtä ietsä saattaa lääkä vuollai. Ääsi saattaa sikkiä tehäläs. Ei tuu me heirai. Mutta ietsä peessä luovus. Viso ei lehnu kolmas toivo. Tämä on verte muihti. Retten satt. Bring inn tiltalte nummer én. Forholder det seg slik at de angrep presten? Det var ingen angrep. Det var heller som en amper diskusjon fra begge sider. Og hvordan opplevde de situasjonen? Jeg ble regelrett overfalt. Tiltalte grep meg i strupen, kom med trusler mot meg. Og de var vitne til handlingen. Ja, det var chockerande att se prästen bli påhoppad och hotad som värsta... Vänta lilla tåta! Helt enkelt. Matti attackar i Elen skum. Onka katovku jo. Puhalle. Med en tøylesløs frekkhet jeg aldri har sett maken til, avbryter hun en hellig gudstjeneste. Og med en eksaltert stemme skriker hun til meg og kaller meg en djevel. Erkjenner de å ha kalt presten for en djevel? Jeg kom for at be om hjelp. Alle som her kan bevitne hennes ord og opptreden. Hun avbrøt gudstjenesten og kallade presten for djevel. Forstår ni ikke? Vi behøvde hjelp og presten ville ikke tale med meg noen annanstans. Respekt for retten. Tiltalte kan bringes ut. Domsavsigelsen vil kun gjøres om en time. Retten hevet.
Aktor Holmbo har lagt ned påstand om følgende dommer i denne saken. Aslak Jakobsen Hætta idømmes fengsel på vann og brød i 15 dager. Rasmus Bein 15 dager på vann og brød. Mons Aslaksen Zombie 15 dager på vann og brød. Mattis Jakobsen Hætta, for å ha angrepet en embedsmann, dømmes han til 8 måneders straffearbeid. Ro i lokalet! Stille der ute! Ellen Skung, for å ha avbrutt en gudstjeneste og for anstiftelse av opprør, dømmes hun til straffearbeid i ett år og seks måneder. Transport av fangene vil skje umiddelbart. Retten er hevet. Hva skal jeg? Du skal i varetekt til Alta. Til Alta? Der vil det bli avgjort hvor du skal sone din dom. Hvem skal basse mitt barn? Er det noen som kan ta seg ungen? Han skal til sin mormor. Hvor er hun? I siden. Mor må få bringe barnet til sin bestemor. Det er i orden. Bukt, eskorter dem. Fangen må være tilbake i dag. Båta Gesi. Det båta fast Stalvi. Det båta fast Gesi. Det går båta fast Stalvi lutte lä ni fast rotlut. Och att båta olu outata. Det är pirge bätti kalelui. Kom nu, vi ska åka. Sätt dig i den mittersta. Karamana Boris. Det är Karamana Boris. Karamana Boris. Hele vad han vill då. Vi fant den på den andra sidan av vidda. Ingen spår. Och ingen i sidan har sett henne. Skaffa fram folk och se till att få tag på henne. För helvete. Mm-hmm.
Vi finner ikke henne. De holder henne skjult til Aslak fri. Hva? Så vil de kjempe for å få dere dømt i stedet. Tuon varat edä kostelää. Tappeli jafka jokte de kostat lää. Mun vuodan että se on ies puhta. Jusin puhta, te fätte länsmen joita tahkot. Ella liikanne. I voikko juudiin olemme. Puro jaska. Ootte tämän joanamme slaimelte elli. Tämä tällä tiintu ehkä. Just on ipuada, te ies on färti killet. Hyvä täällä. Se iskari aasikollut. Vai? Saatko sieltä pakon juhvan? Mun vertin elinhuone. Sun aiko pakon juhva mun elu. Mä aiko sun naasikoluina. Mun jäkkentä meidän nuori minun puhkaisi sämme lähtse. Että Suomi siitä mirti yhtsi. Kun miiko ei vähkii tuu? Tai jää puhasla. Tällä hilää mankkasi, millä hilää unnaan. Pohti siitä ihtin. Kun mi suotsili tunnu. Ja ei ollut maht. Tämä anna puhdiselle. Ja ehti mi puhkamanna seitti mälte. Ja tjohki takar elu, mille kossikko oinon tain tuottari. Tää mitä? Joo. Mä vitsikö kuin paras laarnu, se tjorraa kamait. De slår samme flokkene. Jeg tror det over 1000 dyr der allerede. Hva sier du for noe? De vil beskytte Ellens dyr. Jo større flokk, desto vanskeligere det blir å finne hennes dyr. Hur många djur kan de slå ihop då? Säkert över 3000, och då blir det vanskeligt att finna dyra. Ta flocken innan det är för sent.
Petrus Bekkvart. Osmanus. Vel. Du har aldrig med min båt. Tuon ei puhahtanut mun sohpun leik. Tuonne saitti länsmään minun väitsi tuu ielu. Tuon ehti otsi tahkaa uutel mähtele pohtaan. Tuu saa asja kuulu mäksit. Vält sukittaa. Tuunko länsmään luussa. Minä juotki peri porttu. Ehti! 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 Noin! Se puhettu paikalla kestäin. Riep para! Ehti liian! Sunnu! Vai ärtmi tuu vatsili astat, kun pukta tämän pohta tehtet. Et ollut kärkän. Ja tiedä, kohkelik tuppihallun, kallika pöt mäksit äsikului. Tuun majan. Eihän me saa tän arru. Täs västä tahko juoka. Mun uumi massiivis on mihmis lee. Mii huolikin koutukeinnoi. Tiedä, kun lai olles tiesemä jäki ootel peesen tuuva sua aini. Kittaka saas juurtiin tuu johki päivä. Tiedä antaa jaskuriin.
att aktiga jag kan hukmäta på sig pirra. Muhtuna sig pirra eller vattis hukmäla älki vajal tuhti. Mutta jag vis vuotta i tolvo min vita seppot. Verte hukmät, kähtsäli hikmirtit. Vaikka muhtu min ellin pisäna ja taivoru jauhkan. Och huvudmännen som stod bak denna urgärningen var de två olyckliga som idag ska dö vid skarprätterens hav som ett advarande vittnesbörd om att Gud inte lade sig spotta. La oss därför genom daglig anger och med troen på Kristus förbereda oss för den allvarliga timme då som vi ska trä fram för hans tron. La oss be med varandra och för varandra. Och låt speciellt i denna högtidliga stund jag ber vår kära far i himmelen om att förbarma sig över dessa våra två olyckliga bröder och be om att i sin sista stund må komma till att erkänna och angra sina synder. I Jesu namn. Amen. Angrer du av hele ditt hjerte, alle dine synder, og spesielt den ugjerning du nå skal lide døden for? Nei. Vil du at jeg på Guds og mitt embedsvegn skal gi deg dine synders forlatelse før du går inn i evigheten? Det ikke nødvendig. Jesus, vasti mun. Manne mun innaa kun kaatoit. Nå skal forlate denne verden og tre frem for den allvitende dommer. Så ber jeg deg oppriktig og høyt å svare meg. Angrer du av hele ditt hjerte den misgjerningen du nå skal lide døden for? Jeg vil angre. Jeg kan ikke. Du nå i Herren Jesu navn fullkommen beredt til frivillig å dø for dine synders skyld? Jeg vet ikke om Gud bryr seg om jeg beredt eller ikke. Vil du at jeg på Guds og mitt embeds vegne skal gi deg dine synders forlatelse før du går inn i evigheten? Nei.
Fader vår, du som i himmelen. Helliget vorde ditt navn. Kom ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så opp på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det vonde. Suoi curi cammin, mutta sun taivai jaukan. Taninko taivai iame kuassie. Ta johtaa viitase pohorra vaimujen, orra puolpaje. Eko kirraa piekkami lohpira liekka keesi. Vaikko soi massiika heikkas, Teleko juoka me ei sähtää sunnos valtiit, sunno taivaka. Et ole meih tuus. Et ankalkkää lihtoon säilyhit. Kalo mun kätiin, kun